De skjuter ju på mig också. En är HS-ad. Ja, jag försöker bara skjuta så att det är skjultbussar nu. Det är ett till lag här. Ja, det är två lag till min. Så jävla illa. Jag landar på det huset du är i år. Uppe på det. Hitta i alla fall en pistol som jag är rädd. Alltså hitta bättre loot i... Snyggt. Jag var tvungen att döda för han hade ett shotgun så. Här nere har du AR om du behöver det. Ja, jag rushar här nu där jag dödar. Bara för att jag ska få vapen. Det ligger även en bolt här. Någon är uppe på macken. Bakom dig, Skito! Va? Behöver du hjälp? Lockad. Han behöver hjälp. Han är död. Han behöver hjälp. En är ute på vägen. Bakom mig. Alltså ni... Jag har ju roligt, det har inte jag. Han har blivit buggybombad. Jag vet inte. Ta minikilsen och blå AR där. Ja. Ja, någon AR har jag inte. Det ligger en grå AR här inne med. Yes. Men den där killen dog insta va? Yes. Nej, hade jag sönder kistan. Ja, det är så tråkigt när man råkar göra det. Jag har ju inte lärt mig vart alla de här kistorna är. Eller alltså vart de ligger någonstans. Nej, precis. Men jag tror det är mer folk här. Tror du? Ja, det var ju minst två lag den andra. Nej, någon får ut i alla fall. Jag här ser jag. Ja, en är inne i hamburgerkiosken. Är han där? Jag är också inne i hamburgarkiosken. Ja men så tar han. Han lever inte längre. Jumbo, jag har i alla fall en stor... ett stort blåbär till dig. Yes. Ja. Ja. Ingen som har bandage. Nej, bandage är det dåligt med, tror jag. Du är väldigt själv så du vet också. Ja, jag vet det. Jag löper omkring här. Det är folk här vid det vita huset. Mm. En är träffad. Ja, det var det. Aha, jag knockade honom. Jag vet att jag såg en till. Dödade honom också. Du vet att du såg en person. Ja, jag fick han. Jag måste bara göra det klart att jag fick han med min jättelilla pistol. Du måste bara klargöra det, menar du? Ja. Visar att jag är jättebra på det här spelet. Med din lilla blå pistol. Den är inte blå. Vad är det för färg nu då? Grå. Okej. Det är inte lika roligt då, men... Åh, vad hittar du för roligt där inne? Det var en blå shotgun. Okej. Jag tar den gröna pampan. Alltså, jag har verkligen inget byggmaterial, ser jag nu. Nej, det är lite skralt, måste jag påstå. Det är folk inne i här. Inne i Tilted Towers heter detta. Man går igen och lootar dem som ligger här. Jag dödade han här precis. Det är folk här borta också. Det är mini shields här. Man vill ha 6 stycken. Tog du de minikilsen, Jumbo? Nej, jag gjorde inte det. Jag fäng upp platt. Du kan i alla fall ta en av dem så du får 50. Ja, men det var ju folk här någonstans. Någon som sa så till ni slutade helt öppet. Jag vet inte var de tog vägen bara. De var här precis. Erkänn, Jumbo. Du ville bara ha kills.
Men den ligger jag, tror, jag lite efter nu med. Nej, det gjorde jag inte skett då. Jag tror jag hör folk är under, kanske. Titta, två kills och båda är med min lilla pistol. Titta, nu ska jag räcka honom. Ja, det var ju mycket med räckning där. Ja, det var det också. Han dog. Nades längst bort med? Ja, det var jag. Var det. Ja, okej. Okay. Jag visste inte vart den där snubben var någonstans, så jag bara chantade. Han var själv armor. Ja, han var själv. Han dog direkt. Och min lilla pistol. Du verkar inte att jag har någon sköt i det här, för det var bara en där bort. Eller kyl. Jag droppade igen i alla fall. Alltså, jag är inte van vid att ha stället till byggmaterial så här långt in i gamen. Jag är inte van vid att ha så här jävla mycket byggmaterial. Hur mycket har du? Jag har typ 500 trä, 500 brick och 100 metall. Kan du inte droppa lite träd? Fuck, så råkar jag öppna Shadowplay. Han kan, men han vill inte. Nej, det verkar sådär. Just. Jag hade bara 40 nämligen. Det här lär nog bli mitt sista game i alla fall. Okej. Okay. Så pass. Mm. Du vet, jag ska gå i skolan imorgon. Ja, jag för första jobba. Gången på två veckor. Uppe på berget, 60. Titta, någon svarade till och med på din pilskjutning. Vadå menar du? De sköt efter du hade skjutit din pil. Ja, ja, ja. Är ni på väg? Ni är delat på er bara så ni vet det. Rätt så rejält. Ja, ja men... Det ligger så jävla mycket loot där framme. Ja, men det kommer nog folk att loota det snart då. För de är här. Ja, jag ser en de där. De är ju lootade. Okej, okay. Han dog inte av ett headshot. Nej, det gjorde han inte på annars skull. Jag är liksom en lila sniper, det är det jag är lite deprimerad över. En är downad framför dig, Sketo. Han var inne där. Åh, jag kommer tyvärr då i den här cirkeln. Jag har ingen healing alls. Nej, vi måste löpa nu. Kul att känna er, grabbar. Spräng, spräng! Jag bygger upp. Sen tar jag en ordfärd. Ja, gör det för tusan. Ja, jag kommer dö när jag kommer in, sadly. Ja, du har inte mycket HP, alltså. Nej. Det springer folk här borta. Kom... Nej, de är ju utanför ringen här. Vi väntar på dem innanför då. Jag har någon healing jag kan få. Ja då, jag har jättemycket. Kom bara in här, så... De är close oss. Okej. Okay. Får de bakom, sa du? Ja. Det gör de, de bygger ju. En är HS-ad. En är träffat tre gånger. Han har full. Ni får sköta skjutandet. En till knockad. Det var en till. Ja, han springer uppåt. Det är en till här med mig. Jag sitter fast! Jag räcker med min lilla pistol. Han vill skjuta en raket. Det är en till, är det. Han är knockad bara. Då är han utanför ingen någonstans.
Jag har ingen aning om var han tog vägen. Han är borta. Han är borta. Oj, jag kommer tvärda nu. Nej, det gjorde jag fan inte. Vi har dig, grabben. Grabben, vi har dig. Vi har dig, grabben, va? Skitto, har du någon något att ta liv med, eller? Jag droppade en sån stor. Livet, men ja. Jag har en liten sköld, har jag. Jag droppade en medkit där uppe. Det är fler folk här borta. Ja, du är väldigt själv där borta, bara så vet jag. I know. Vi försöker heala upp lite där borta. Droppar du ett medkit, har du? Ja. Leta vart det kan ha vägen. Can't hold any more wood. Nice. Du kör på själv där borta. Ja, jag hittade den. Ja, det kommer två stycken. Knocka två. Knockade en. En kvar. Knock död. Nice. Knock död. Knock ja, död. Jag trodde att jag knockade när man dog visst inst. Kan jag få... ett mandage. Jimbo. Ja, men du vet, jag är uppe här, och jag har cirkeln precis bakom mig. De skjuter ju på mig också. En är HS-ad. Ja, jag försöker bara skjuta så att deras sköld går sönder. Okej, mig träffade han. Jag har bara 20 liv. De är nära här då. Ja, de har byggt en boss där uppe. Jag trodde inte de tittade alls på mig, men det gjorde de. Om du har någon bandage kvar kan jag gärna ta lite. Ja. Du är själv, Joost, bara så du vet det. Ja, men de ser inte mig från höger där. Så de är rätt lugnt än så länge. Hela dina händer är helt fyrkantiga, Jumbo. Vi måste välja vilka vi ska pusha. Vi måste gå mot dem mot höger för vi är utanför ringen. Ja. Jag ska bygga där borta. Jag har ju en lång. Oj, sant. Fuck mitt liv. Fan, de vågar inte visa sig. Nej, jag åkte mig. Jag har 1000 trä och nästan 1000 bricks. Om du vill bygga en stor bas, så säg bara till. En är HSA till inne i huset. Inne i huset? Ja. Hur är det med någon i huset? En av dem knockar mig! Hur lyckades han få det HSA på mig alltså? Han är inne i denna byggnaden, han är jätteskadad. Åh, GG. Det är inte bra här inne, Skeeto. Det är väldigt... Run! Run. Alltså, han är så jävla sinnes. Nej, så var han där bakom. Jag såg inte ens han där. Nej, inte jag heller. Seriöst.